Varmt välkomna till Thielska galleriet och vår nya utställning Carl Johan de Geer, den stora missuppfattningen, som presenterar hans textila arbeten från början av 60-talet till tidigt 2000-tal. Allt ifrån tyger till provtryck, mönsterskisser, fotografier och filmer visas. Utställningen producerades ursprungligen för och av Bildmuseet i Umeå 2019 och har även visats i Lund förra året. Vi är nu mycket glada att kunna erbjuda den här färg- och mönsterglädjen för Stockholmspubliken fram till den 20 mars nästa år. Det finns flera intressanta kopplingar till Thielska galleriet i den här utställningen. Carl Johan de Geer har bland annat inspirerats av jugendtiden i sitt mönsterskapande. Och särskilt då dekor på byggnader. Det var vanligt på den tiden att hämta motiv från det egna landets natur- och djurliv. Och en arkitekt som Carl Johan de Geer har studerat närmare är just Ferdinand Boberg som har ritat Thielska galleriet. Och tygmönstret intill mig här heter just Boberg, och där kan vi se exempel på det här med ekorrar och kottar och tallbarksknippen. Den textila traditionen är överhuvudtaget stark på Thielska galleriet, vars väggar och golv ursprungligen täcktes av tyger och mattor som formgavs av konstnären Gustav Fjästad. Mycket har slitits ut med åren, men en hel del finns kvar. Och vi har ju också visat utställningar tidigare på textilt tema. Avslutningsvis så vill jag tacka våra generösa långivare och alla andra som på olika sätt har varit med och bidragit till utställningens förverkligande. Inte minst Carl Johan de Geer, vår utställningskoordinator Andreas Bertman och förstås utställningens curator, museintendent Britta Täljedal från Bildmuseet i Umeå, som nu ska säga några ord. Den här utställningen, Den stora missuppfattningen, är den första presentationen, den första samlade presentationen av Carl Johan de Geers textila verk. Carl Johan de Geer är välkänd som konstnär och kulturpersonlighet. Han är nyskapande och mångsidig. Och sen starten, början av 60-talet, så har han verkat som till exempel bildkonstnär, formgivare, fotograf, filmare, scenograf, kulturskribent, musiker. Men det var faktiskt textilformgivare som han ville bli från första början. Och han har själv sagt att det är det som han har jobbat längst med. Och han har också sagt att det kanske är det som han har varit allra bäst på faktiskt. Det var under studietiden på Konstfack 1959-1963 som Carl Johan de Geer kom i kontakt med den här tekniken att skapa rapporterade mönster, och han blev helt fascinerad av det. Så att då på 60-talet under studietiden så började han då skapa ganska renodlade mönster med rätt stora former och i starka färger. Och de här mönstren som han skapade, man kan säga att de var hans reaktion, hans reaktion mot föräldragenerationens, äldre generationers stilideal, konservativa, borgerliga, estetiska ideal som han tyckte var fula och tråkiga. Det mesta som producerades och såldes då tyckte han det såg ut som gröt. Så att det här ville han bryta emot, han ville rensa upp i det gamla och komma med någonting nytt, fräscht. Och han har berättat att han och hans vänner tänkte på allvar då att man skulle kunna skapa en ny och bättre värld utan krig med hjälp av mönster, starka färger och musik. Men det var en stor missuppfattning. Så det visade sig att de här mönstren som han skapade, det var ingen som ville köpa dem som han hade trott. Så att han
fick istället börja försörja sig som fotograf. Den här väggen som jag står framför, här kan man se några utav Carl Johan De Geers allra första mönster, de allra tidigaste mönstren. En del provtryck som han gjorde då i början av 60-talet. Vi ska se om vi tittar på det här till exempel. Det är ganska små mönstrat. Och även det där, de är ganska diskreta och försiktiga. Och de ska ju komma, så småningom så blir ju hans former och mönster då större och större. Det här mönstret, där uppe i turkost och svart, det kallar han för rendezvous, alltså möte. Och för det mönstret så har han inspirerats av moriska och italienska kakelplattor. Han använde gärna gamla mönsterböcker eller gamla floraböcker och från 1800-talet och ännu äldre för att hitta inspiration. Han har berättat att det här mönstret rendezvous, det ser ju ganska komplicerat ut, men här har han utgått ifrån en mycket liten mönsterdetalj som han sen vrider och vänder och bygger på så att den lilla, lilla detaljen skapar ett ganska intrikat mönster på det här sättet. Här kan man också se några kläder på den här väggen. Och det är kläder som hans dåvarande hustru Lena De Geer har sytt upp. Det här unga paret som var gifta under inte så många år, de startade tillsammans ett tygtryckeri där Carl Johan tryckte tygerna för hand och där Lena De Geer sydde kläder utav hans tyger och hon mannekängade då i de här kläderna. Med tiden blev Carl Johan De Geers mönster ännu större, hans former blev ännu större och färgerna blev ännu mer kontrastrika och djärva och osannolika. Och det kan vi se exempel på här i utställningen på hans senare mönster, till exempel fåglar, duvor, drakar, monster, aptit, flygfiskar, dandelion och skriet och motorsågsmassaken. Alla de här mönstren och ännu fler kan man se här på Tidska galleriet i utställningen Den stora missuppfattningen. En energiladdad, positiv form och färgchock.